lite julaftonsverkstad. Är du klar? Ja. Okej. Okay.
Och det jag ska göra nu, det är att kapa till baksidan till rederna. Och då använder jag cirkelsåg. Och för att inte ska fläka och vi har bra underlag här under, så använder vi en skiva med markisolering. Islagsmutter som vi sätter på baksidan på regeln. Om vi kan få den på rätt plats. Där. Så. Och för att trycka i den nu när vi inte kommer åt med hammare så tar vi en tvinn. Mitt för hålet. Och så drar vi åt så att den går in ordentligt. Så vill komma lite högre upp. Så då har vi en mutter i här som vi kan dra genom hålet i redet nu. Känns det stabilt? Vi provar och sänker. Ja. Ja, jag har grunnat lite på hur vi skulle kunna göra en väldigt enkel förankring utav locken som ska ligga på försvinningsrederna. Här hamnar ju äggen. Och så vill vi ha, är det en lucka här på som ska hindra hönsen från att picka sönder äggen. Och även gå på dem så de blir skitiga.
Och den lösningen som vi nu testar, det är att helt enkelt bara skruva fast en liten montageskruv med två brickor som distans. Och sen lägga luckan på här. Eller locket. Ska vi se så vi får lite redesmattor. De gör ju att äggen rullar lite lagom fort. Och sen så är det hål i dem. Så att om det skulle vara ett ägg som går sönder eller damm eller så trillar det igenom. Annars är det ju, de är ju väldigt lika sådana dörrmattor. Astroturf heter de. Och nu ska vi ha de här 101 centimeter. En liten pall så att de lättare ska kunna hoppa upp i redna. Kan vi skjuta undan när vi ska plocka äggen. Och här drar jag upp. Här. Så vi kan stänga dörren till sittpinneutrymmet. Och då kan vi stänga en dörr här för redesutrymmet då. Så att det är stängt så att de inte kommer in här nu på kvällen när de ska hoppa in. Och för att plocka äggen så lyfter vi av redan helt enkelt, eller locket. Och då kan vi bara plocka äggen. Och under själva mattan så är det ett nät så att skräpet ska ramla igenom. Och redan har här på sidan så har de en, så att man kan justera ett spår där. Så att vi kan justera lutningen på redet i den ledden. I våg åt andra hållet så får man justera det med hur hjulen så hamnar. Men nu har jag inte tid med detta. Nu ska vi plocka äggen. Hej hej!